Och de 11 ekipagen kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet, snabb ut nummer 6, Secret Lane. Secret Lane tar hand om ledningen in i den första svängen. Bakom där följer nummer 1, Nancy America. Utifrån kommer nummer 3, Tramontana. Med där bakom också det galopperar för innerspår nummer 2, Otala. Mellan hästar fram i andra spår nummer 10, Simonis Sunshine. Ut då i ett andra spår nummer 1, Nancy America. Men nummer 6, Secret Lane, har ledningen, pressar på utsidan. Det gör... Diskvalificerad nummer 2, Otala, Thomas Urberg. Vi kommer upp till 500-ringen, 09,0 med nummer 11, Silent Night i ledningen. 3, Tramontana i rygg på ledaren. Där bakom nummer 6, Secret Lane. Ut längre ner i ett andra spår, nummer 3, Tramontana. Nummer 1, Nancy America. Vi har bakom den nummer 4, Constantia River. När vi nu går ut på den sista bort i långsidan, då har vi fortfarande nummer 11, Silent Night. På utsidan nummer 1, Nancy America. Rygg på ledaren nummer 3, Tramontana. Andra paret utvändigt har vi nummer 4, Constantia River. 11,0 i det tredje paret. Utvändigt hittar vi också nummer 12, Going Pop. Fram i spåren provar även nummer 8, Cax the Flags. Nej, men nu har de 400 meter kvar. Vi är inne i slutsvängen med nummer 11, Silent Night. På utsidan 1, Nancy America. Rygg på ledaren utan lucka nummer 3, Tramontana. I tredje spår kommer också nummer 12, Going Pop. Med i det angreppet nummer 8, Cax the Flags. Vi har dem in mot upploppet. Ett väl samlat fält som kommer in mot upploppet nu. Nummer 11, Silent Night har en längd till godo. Nu kopplar nummer 1, Nancy America, greppet här med 100 meter kvar. För nummer 4, Constantia River försöker. Men när vi har dem med 50 meter kvar i segern klar. Nummer 1, Nancy America, Flemming Jensen. Diskvalificerad nummer 8, Cax the Flags. En av Sveriges bästa damfotbollsspelare, Therese Sjögran. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur kommer det sig att du är på trav? Ja, vi blir inbjudna lite då och då. Så Erling Nilsson, den gamla sportchefen, han har ju växt upp här tydligen. Så ja, vi brukar hänga på ibland. Så det, jag gillar det. Jag gillar hästar, så det är kul att kolla på. Men du körde ju ingen lopp idag. Nej, en av våra spelare gillar hästar jättemycket. Så jag har gjort det innan och hon har aldrig gjort det, så hon fick göra det idag. Eller så säger du precis som det, att du är rädd att skada det. Ja, inte längre. Spelar inte längre, så det är lugnt för min del. Nej, men vad vi säger då? Rosengård, vad har du för uppgift? Vad är din huvudsakliga uppgift i klubben? Jag är ju sportchef, så min uppgift är att ta nya spelare till klubben. Och jag är spelare och ledare för den delen. Så det är mycket scouting och ut och kolla på match och så vidare. Så det är ett roligt jobb. Vad roligt att du sa det där. Jag har en dotter som spelar. Du är välkommen till Sundsvall och kolla på henne, för det är en jäkla brud och lira. Absolut, ska jag. Härligt. Hoppas du har en trevlig kväll och att du får fortsätta ha det. Vi har ju lite statistik. Vi kan väl bara berätta det för er som vet. Jag är inte från fotbollsfreak. Jag kan ingenting. Jag vet att bollen är rund och ska in mellan två stolpar i stort sett, va? Nej, skämt åsido, va. Ni har alltså gjort 40 mål och fem insläppta i år. Ja, det har börjat bra kan man säga. Vi spelar sista matchen på första delen av säsongen nu på lördag. Och sen tar vi lite semester på grund av OS. Så nej, men det går bra. Vi leder serien på flera gjorda mål. Så vi får hålla Linköping bakom oss. Jag hejar på er, för frugan är Djurgårdar och ni ska slå dem när ni har nästa hemmamatch den 16, eller hur? Exakt. Härligt. Lycka till. Tack så mycket. Flemming Jensen kommer hit efter välförrättat värv med Nancy America. 12 blankt. Grattis Flemming. Ja, tack. Du kunde inte vara med från början, men du tråcklade snabbt ut i andra spår. Du hade tanken innan att kunna hålla ledningen? Nej, hon var ute bag bilen, och det tycker jag egentligen hon öppnade rätt bra. Men det är klart att det gick så himla fort, och så spår 1, det är typiskt att man blir lite över det med spår 1, men det löser ändå. Är hon mer stark än, du vill hålla på lite längre distanser, eller 1600 är hennes ideal? Eller? Ja, nu får vi se, det är väl egentligen, jag tror faktiskt det är första gången hon går 1600 meter. Hon är ju en fin traver, och hon viste ju sidste år, at hun klarer sig rigtig bra på normal distancen, så det er indtil videre, så tror vi, at normal distancen er bedste distancen. Et løb på sprint med vinst, da er hun en sprinter, i alle fald i dag. Ja, det kan man sige. Ja, grattis til dig og lykke til. Tak.